Jag vill komma till en ny video med de lådorna som jag gett det. Åh, fina pärl. Nu flyger den snabba bilen här. Go! Det är klart att jag var där. Men här lär vi vara så lite på det här. På vilken jag hade varit. Damn, fuck! Fucking dog, flank a dog, man! Smoke is a whistle. That is bro, Jag dog av det. Och då är det